Blev du överraskad av regnvädret under sommaren som meteorologerna inte sagt något om? I så fall är du inte ensam, för den här sommaren har meteorologerna missat ovanligt mycket. Vi ska ändå försöka göra en prognos vad som kommer hända nu de närmaste dagarna. Men det blir... Soligast då kanske närmast kusten. Det har ju varit en fantastisk sommar rent vädermässigt. Men tycker ni att det varit svårt att välja mellan paraplyt och solglasögon? Då har ni alldeles rätt. För meteorologerna har ofta... För sommarens... ...stor del skylla på... ...prognos på. Förutom regnet då längst i öster så är det mest soligt... Men det blev helgrått och regn i nästan hela landet. Redan för morgondagen så har vi eventuellt då ett mycket... Men, det är egentligen ingen idé att titta på era prognoser. Jo, det är det definitivt. Men på kartan, men man framförallt ska man höra våra... ...på kartan och ser att jaha, där ska... Även på SMHI i Norrköping som levererar underlagen till varit ovanligt många. Det kan... ...prognoserna.